Tandad. Nej. Mobbet tandad. Jag har bara. Du vet tobilen. Inte fram utan bak. Du tycker vilket där? En sån här liten fågel som bara blir. Ja, det är pippi fjol. En sån där blir. Korvi! Ja! Jag kan få åt det. Flingor! Sån här nyttiga flingor. Ja, havreflarn. Nej, men det finns havregryn som är såna också. Man gillar det, det innehåller mycket. Din gäst, din gäst! Ja! 3 plus. 4 plus. Jag är inte bak. Baklucka. Framlucka. Vad är det då? Baklucka. Vad fick ni? Nej. Det var ju back. Inte back. Ja. Nej, vi fick 4. Ja. Jag minns. Ja, du. Nej, vi fick 4 senast. Det är massor av ut. Du ska säga inte fram, inte back. Vi ska få det. Du ska säga back. Jo, för mig. Ja, back. Back. Fram, back. Backa. För här. Ja, framback. Det var de enda som är kvar. Nej. Ja, vi är på. Kör. Ja. Men man man kan göra sånt här med frimärken. Klicka. Man hittar mitt album då. Samla. Samla. Och Daniel har faktiskt frimärken. Eller vad ska säg mig. Det är ett filatelit. Spindel. Nej. Du tänkte min bror då? Ja, Daniel. Ja, han såg ett tecken, han såg det. Vad såg han? Va? Han såg en hel annan. Nej! Han såg en spindel i skogen. Nej, men inte spindel, han såg nätet. Ja, vad är det som han spindel? Han såg det inte. Kvagg. Rädd. Skrädd. Lite du sa. Rädd. Och så, när man är. Räddad. Rädslig. Ja, rädslig. Nej, inte rädslig. Du vet inte när man gör under det. Skura! Skurkär! Matkorka! Eller när man gör någonting grej som betalar. Skurspett! Nej. Nej, klicka. Nej. Det är så. Skurspett. Ja, ta bort sista. Men du hörde till mig, skubb. Skubba! Skubba golven. Andra företag. Aktiebolag. Vad bra. Det är en film, va?